1303 under ett ihållande regn förändras nederbörden i millimeter per timme enligt ekvationen som ni ser där. Alltså från 20 millimeter per timme, det skulle minska 5 millimeter per timme. Och det är egentligen, jag har svarat A redan. A, ni skulle tolka den. Det betyder att det började med 20 millimeter per timme. Det minskar 5 millimeter per timme. Så förändringshastigheten varje timme som går så minskar nederbörden 5 millimeter. Och det är B, så pausar jag så förbereder jag en liten stund så tittar ni också i eran om ni har grafräknare så vi ska sätta in i graf den här. Så har jag satt på i min. Som ni ser där. Skulle lite mer. Så det är riktigt. Okej, 20 minus 5x. Så vi skulle dra 5f6. Det ser vi inte. Så ska ni titta på Windows. Vi skulle ha maximum där. Och vi skulle ha maximum här. Som är 20 då. Är vår maximum. Enter. Skulle titta på max som är 5 också. Där. Och i maxima. Okej. Okay. Så exit. Ska vi titta om vi kan hitta den. Och då hittar vi lite där. Min i är max 20. Window igen då. Min i, det ska vara 0. Vi börjar med 0. Enter. Minimum ser vi x är 0. Och 5 kanske som. Och det är exit. Draw igen. Det var bättre. Där. Varför gör jag det? Därför att jag vet att det ska börja från 20. Där. Och det ska vara till 0. Som ni ser där nu. Och det skulle minska 5. Och varför jag har 1, 2, 3, 4 där. Därför jag vet att om 20 dividerat med 5. Då är det 4. Så inom 4 timmar så har den slutat regna. Hur länge regnar det och hur många millimeter har det då fallit totalt? Hur räknar man det? Då räknar man den här. Arean på den här. Alltså basen som är 4, höjden som är 20. Och då har man 20 gånger 4 och det är 80 dividerat med. Och jag skriver där. Så mycket så. Hur vet jag att det är 40 mm? Jag har skrivit här nu som ni ser. Sen där. Som ni ser 4 gånger 20, alltså 4 basen. Höjden är 20, dividerar med 2, det är en triangel. Istället att vi räknar varenda stapel där här till exempel stapel där. Och räknar vi hur mycket som är. Då kan man räkna continuous på engelska. På varandra istället små staplar så där. Och då blev det en liten triangel som ni ser där. Och för att räkna en triangels area, därför alla den här är nederbörden ju. Från 20 mm till 0 mm. Då har man, det här regnat 40 mm. Den här begreppet C, det är lite förberedelse för integralen. Det finns begrepp som hur ska man göra det med integralen. Men inte just nu. Det räcker för er att förstå att hur mycket har det regnat är exakt samma som area på den här figuren som vi har. Som har 20 som är höjden där. Och 4 som är basen. Därför 20 dividerat med 5 är 4. Alltså när det slutar regna. Så hur länge har det regnat? 4 timmar. Hur många millimeter? 40 millimeter.